Nej. Bra. Tror inte en, det är en idé att vi inte kör. Ja, jag tror han var AFK. Vi måste börja försöka passa mer, liksom bara enkla passningar i sidled när man anfaller. Byta kant typ. Ja, precis. Ah, fuck, det var jag. Japp. Det gick bra ändå. Kommer i mitten där. Aj, aj, aj. Bra. Ah, ah, sorry. Ja, fan. Det kan gå på, bra. Vi får dem att ge rösten. Ja. Nej. Nej. Ja. Nej. Jävlar. Okej. Det går som mål. Går över. Oh, fuck. Jag bara åker igen. Vad fan är det som händer? Look out, bro! Ah, vad för helskotta? Bra, bra, bra. Åh, hej. Ja. Dribbles? Ah, jag hade ingen boost på. Ah, fy. Ja, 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 ja. Ja. Jag kommer mot mål. Bra, bra, bra. Bra. Ja. Demolition. Yes. Bra. Ah. Ah, jag har inte den. Bra. Väntar man lite så man får en epic save. Aj, vad dåligt. Perfekt. Ah, bra. Nu då? Jävlar. Går det över? Ja. Gå på den. Ja. Bra, bra, bra. Försökte spränga. Nej, fuck. Jag åkte för snabbt. Jäklar. Skarvar. Nej. Nästan. Kan man sluta ta all 100 boost? Ah, fuck. Ah, ja. Ah, salt din bocka. Salt din bocka. För lite boost. Skit. TTV. Oj. Börja utanför. Va, tog på den. Ah, så får jag inte. Ah, bra. Kom i mitten. Nej. Han är inte där. Han går på skott nu. Mm. Bra. Har du den? Öppet mål. Ja. Ja, ni har den. Ja. Gå på retur. Eller kom. Nej. Backboard. Så heter det. Skit. Kommer det? Bra. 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 Nej. Halsbergsmål nu bara. Ja, ja. Mm. Nej. Ja. Ah, det har haft boost. Så hade du tagit den igen.
Ajajaj. Bra. Fuck. Bra. Jag är klar. Kör Martin, kör. Ja. Bra. Bra, och hej då. Jag missar mål. Nej, så flyger hon. Nu då. Nu är det min. Bli påkörd av en hela tiden. Jag sätter press. Bakpress. Bra. Kommer retur. Nej. Åh, hej Johan. Ja, jag missar efter bussen. Bra. Oh, shit. Ja. Passa. Bra. Jag ligger den till Martin. Jag kommer från fel. Ja, hoppar över. Han speed. Lägg in den då. Yes. Håll den i luften. Ah, bra, nästan. Jag släpper igen. Nej, det är bara jag som gjort mål idag. Jag tror inte jag gjort något. Jag har gjort assist. Jag tror inte heller. Jonte gjorde ju ett, men jag snodde ett nästan. Ja. Oh my god. Martin? Ja, där är Fredas. Vänta. Så är det Liam. Jäklar! Har vi öppet mål? Bra. Eller? Nej. Kommer vi det inte? Ja. Jäkla boost. Jävlar vad de spränger. Bra! Nu ska vi fan vinna. Jag har bara stått i mål hittills. Det är bra. Släpp in mål. Kom du. Ja, det är ju så nära ändå. Asså. Det är avsvägsmål direkt. Ja, det är ju snyggt. Nådde bara honom. Hände där? Körde min variant. Ja. Amen. Pekka. Bra. Nej, vad dåligt. Martin! En bra pass då. Jag missar den. Jag bumpade. Nej, vad fan hände? Då åkte den under mig. Åkte den under dig? Ja då. Va? Jag åker igenom bollen. Glider under. Hon vill inte att vi ska... Fan, jag skulle sagt att jag bumpade tidigare. Martin? Jag trodde han skulle innan före, så jag försökte tajma in det. Flying cars? Shit, den där är högt. Den här matchen har vi, kom igen. Han har gjort det. Nej! Jag fick hålla mig lite bakom. Nej, åk förbi. Jobba. Nej då. Ja, man får en pinch. Bra. Nej, jag kör förbi den. In i mitten bara. Ja. Förstod det. Nej. Yay! Och jag åkte vi igen. Släpp den. Bra. Martin. Åh. Du spränger med den jävla. Åh, jag får ta en 100 boost. Ja. Ah. Åh, men shit.
Två stålbrusens liv. Låt det vara lite mer. Nope. Ja. Ah, oh. Åh, tar han det. Missa. Åh, fuck. Blockar han det. Är det lugnt? Han åker bara. Jag åker runt som en jävla bot just nu, ja. Martin. Bra. Oj, sorry. Jag har ingen boost. Jag har ingen. Vi är bortkörd. Yes. Jaha, vad hände där? Bra. Helvete, vad dåligt. Du fick till en pinch här. Mm. Jag vet inte vad de gjorde här. Han missade den där. Kolla här. Och han. Och han. Så någon annan att de ligger och pressar oss hela tiden till att de gör det där. De är inte så jävla bra. De förra vi mötte var mycket bättre. Ja, de var det. Ah, fuck! Ja, de tar aldrig runt. Nej. Aj. Amen! Vad dåligt av mig igen. Fan! Man ska inte få vara där på väggen så där länge vid vårt mål. De måste fram. Jag stod bara helt själv framför mål. Jag vet inte vad jag gjorde. Järnstopp typ. Lägger in. What? Did we just become this? Det är igen. Nej. Vi har åkt in i den så det blev en chip. Och jag missade. Bjälsa. Bjälsa båt. Ja. Oj, den är. Nej. Den går utanför, va? Mm. Ja. Inte. Den där med. Bra, bra, bra. Pontring, alla går. Oh, jag har spelat. Nej! Släpp, släpp, släpp. Ja, fuck. Nej, det är tuffa matcher då. Eller så spelar vi på boll. Vi försvarar som skit, känns det som. Ja. Det där målet de gjorde nyss, han var på väggen i 10 sekunder utan att vi gick på. Mm, det var jag stod i målet. Det försvarar bra. Jag stod bara still och glodde framför mål. Har du också en? Även. Ja. Jaha, jag också då. Nej, alla är bättre på att försvara än oss. De försvarar mer ihop. Vi känns som vi bara är en hela tiden som försvarar. Mm. Ja, en kvar hela tiden. Vi turar sig om det. Jo, men den som är kvar egentligen, det är den som ska ut och så ska de andra in i mål. Jo. Ah, jäklar. Bra, bra, bra. Ja. Snyggt. Nej. Aha. Nej, jag fick iväg den. Finns hem. Ah, Martin. Nej, förlåt. Nej. Bra. Det är lugnt. Det är lugnt. Vad bra, jag fick en skjut i världen i alla fall. Snodde boosten för han kände inte kunde göra något. Schmack, sa det bara. Ja, det är snyggt.
inlägg. Snyggt. Ja. Ah, så kan bli. Fuck. Han fick kvar den. Nej, han passade det. Igen. Nej. Åh. Chippen. Missade. Passa. Ah, fuck, vad dålig träff. Jodå. Så ja, bra. Nej. Bra, Lasse, kom då. Nej, kom han. Nej. Uff, det kommer rakt i mitten nu. Oj, sorry Martin. Så de är alltid. Schmack. Såja. Titta på den här bumpen nu. Kolla skruven på den här. Den här bumpen. Där ja. Tjuff. Ja, bra. Det är snyggt. Nej, jag trodde jag skulle hinna chippa. Ah, jäkla. Åh, bra. Ah, jag vet inte vad jag ska göra där alltså. Det går inte in, va? Nej. Nej. Jag hade ingen aning. Jag hade ingen aning. Oh, jävlar. Nej, jag... Fuck. Flippen försvann. Fuck flippen. Ja. Jäklar. Snyggt. Nej, jag bara fett. Och bara fett. Det går. Bra. Ser ingenting. Ah, oh, shit. Nu vet jag knappt vad som är ut och in. Nej, boost. Nej. Fy fan. Kaos. Rakt in i mitten med det. Tjuff. Miss. Vad är miss? Fan. Tyvärr inte. Vi bottlar det. Vi är bottar. Flytt på den. Martin, tjena. Åh, hej. Nej, så har jag ingen boost. Jag trodde jag fick 100. Boston. Ja, så vi skjuter han. Skitlöst. Nej, fuck. Jag gick ut på honom. Nej, det är mål. Nej, jag tog samma speed. Jag sprängde han som han skulle ha inlägg till. Jag åkte in igen, varför sprängdes han inte? Jag trodde att jag nudde han. Fishmacksås. Nice då! Torskar vi igen! Självmål. Det var jag som själv. Mm. Ja, men så miss... Åh! Jag går på den där frågan. Ja, bra. Yeah. Bra Martin. Någon flög över mig och lurade. Nej, jag missade. Jag gjorde piruett. Vad har du kallat? Nej, men herregud. Nu är det ingen skor. Ja. Du hade inte prickat mål ändå. Nej, jag fick hörnet åt helvete. Fått inlägg. Martin. Bottlers FC. Piruett. Fan, byta till det. Vad har den? Ah, så där ja. En sidospin bara. Nej, nu är det mål. Nej, jag kör ut på sidan så. Ja, ja, missa.
Bumpan. Jag kör bara sådär. Ja, han lobbar över mig. Det blir som en uppläggning till honom. Åh! Lägger du upp den och åker därifrån.